Det är bra. Bra jobbat. Ni får gärna stämma av på 8 galopper här emellan. Super, mycket bra. Så 9 språng på den sista. Vänd sent till det hindret, 9 eller fler. Ja, det är bra, Amanda. Bra jobbat. Bra, så håll ut vägen nu. Håll igång och aktivera galoppen hela svängen. Perfekt.